att åka ut och resa har sin charm. Jag brukar alltid ta 1 till 2 dagar extra. Hamnar på mycket kul ställen, men att komma hem till Sverige här. Jag har mina vänner, jag har min familj. Jag har liksom hela mitt liv här i Sverige. Och liksom att det finns få saker jag tycker är kul som att åka ut och resa. Men att komma hem känns tryggt och bekvämt.